Efter att fotbollsföreningarna i Åstorp önskat en konstgräsplan i flera år så vill nu Centerpartiet se om man kan hitta en lösning. Fritidsenheten och Björnekulla Fastighets AB tittar på möjligheterna att anlägga en näridrottsplats, även kallad multiarena. Och då vill Centerpartiet utreda om det går att kombinera näridrottsplatsen med konstgräsplanen. I årets budget så finns 550 000 kronor avsatta till en näridrottsplats, men det är inte klart när, hur och var den ska anläggas.